Jag gjorde ju ett klipp i augusti efter att de här två blev knivhuggna på Ikea. Och det finns ju inget jag har gjort som jag har fått så mycket skit för. Nej. Från olika troll och från, ja du vet, svenskans ledarsida. Just och sådär. Yeah. För att det jag sa var ju att Sverige har aldrig varit tryggare än vad det är nu. Mm. Så jag tänkte att du kan få berätta. Hade jag fel eller? Nej, inte i sak. Eller nej, inte på något sätt tänker jag. Nej, men grejen är så här. Det är ju samstämmiga statistiska, eller offentlig statistik visar ju det. Att det begås inte fler brott. Alltså, det är skitsvårt att mäta över tid. Tryggare än nu, det vet, det vill jag ha lite osagt. Alltså så här, mellankrigstiden var få dödsfall. Hur många var det då på ett år ungefär? Alltså om vi snackar, det som jag snackade om just i det klippet, det var ju det dödliga våldet. Ja, just det. Det hade faktiskt en dipp då under motbokstiden. När folk inte drack så mycket så slår man inte ihjäl sin fru lika mycket. Nej. Så det är den dippen vi har haft. Annars så har det varit, och sen så steg det ganska snabbt upp till i bara 60-70-talet så var det upp på nivåer som är över 100 per år. Och nu är det? Nu är det. Ja, nu har det varit under 100 sen egentligen de sista 10 åren. Ja. I fjol stack det upp en peak igen efter skjutningar i Göteborg och sådär. Lite ja, det landade på 100, var det 100, ja, 112 var det. Men det, för det är också så här, då kommer ju de här trollen. Jag antar att du har fått din beskärda del också. Eftersom du har ju bland annat ett blogginlägg som jag länkade ganska mycket i den vevan. Där du skrev om det här. Ja, alltså jag har aldrig mött den nivån på hat som jag gjort kring det. Nej. För jag menar, det här är ju det jag och Hans Rosling har sagt i 15 års tid, fast om världen. Och när vi säger så här, Tanzania är bättre än vad du tror, det går inte så jävla dåligt där. Det är fattigt, men det har blivit bättre på 10 år. Då har folk bara, åh, skitspännande, det var intressant. Det är väldigt få som har ifrågasatt den bilden. Så bara, vad får ni siffror från? Är det offentlig statistik? Och i Tanzania är den ju jäkligt osäker. Men ändå bara, men okej, vad trevligt, säger folk. Det köper de. Ja, och sen så bara i Sverige, samma sak här, offentlig statistik visar att det är inte fler som utsätts för misshandel, inte fler som mördas, utan snarare så minskar i stort alla brott mot person. Liksom om brotten ökar eller minskar, det är en jävla skillnad. Ja. Och det gör är ju att det blir, det allvarliga är ju inte bara att vi går omkring och är skiträdda och inte vågar gå ut, utan det allvarliga är också att det blir svårare att lösa brotten. Om vi tror att det kommer flyktingarna hit och det är de som begår brotten, då ska man, för först har man liksom 150 000 flyktingar håll koll på, och dessutom över hela, vart ökar brotten, det blir liksom som en exploderande brottsvåg. Men om vi vet att det är kriminella organisationer i Göteborg och Malmö som ligger bakom den här ökningen, eller om vi visst förut att det är framförallt alkoholrelaterade, det mesta är sån spontan mord. Och sen, om man är rädd för mord så ska man förbjuda sprit. Ja. Det vore smartare. Betydligt mycket smartare än att förbjuda invandrare i alla fall. Ja. Men du, terrorism då? Ja. Där hade jag också mycket intressanta diskussioner med ungefär samma gäng såklart. Bland annat, jag hittade någon statistik på hur många som dör i Västeuropa av terrorism. Och det har ju verkligen minskat enormt. Antal attacker och så också. Ja, absolut. Och jag blev också förvånad. Att men det är det man blir. Herregud vad många det var som dog av terrorism. Ja. Alltså det var ju ingen som dog av terrorism förr heller. Men det var ju väldigt många fler än vad det är nu. Ja. Det låg, alltså från den här statistiken började på 75 tror jag. Nej, 70 kanske var till och med. Och nästan varenda år så var det liksom 400-500 dödsfall av terrorism i Europa. Eller i Västeuropa. Alltså vi har haft några stora. Vi hade ju Madrid och vi hade ju och så de här i Paris i fjol, Bryssel, London. Och Breivik. Och Breivik, ja. Det är ju de sista som har varit liksom. Och det är klart de är fruktansvärda. Och det är ju ingen som liksom negligerar det eller tycker att terror är bra eller våldtäkter är bra eller mord är bra. Men det är ju det man får i ansiktet när man säger, men det är inte en terror, nödvändigtvis en gigantisk terrorvåg. När man skriver i artiklar så här, Europa börjar vänja sig med terror nu. Ja. Alltså vad fan, det gör vi inte alls. Det är precis tvärtom. Allt vi blir så upprörda är för att det är så ovanligt. Vad tror du kommer hända när någon terrorist lyckas med ett stort terrorråd i Sverige då? Jag vet inte fan. Eller tror du att det kommer hända? Ja, det är inte alls otänkbart. Jag tror också att det kommer, eller tyvärr så är det väl så att det är en bra måltavla liksom. Ja, och det är en lätt måltavla om man uppnår de syftena jag tror man vill uppnå med det. Att skrämma, att slå split i samhällen
Och nej, vad jag tror, det, alltså, det kommer väl hända samma sak som i alla andra länder. Man slår hårdare till och man blir räddare och man pekar ut nya liksom grupper som är ansvariga för det här. Och terror är för jävligt på det sättet att det får ut om de som drabbas. Och jag menar, man kan säga såhär, åh, det är inte så många jämfört med andra. Men det är ju trots allt, jag menar, då är det 100 personer sprängda. Det är ju fruktan, det är ju skitmycket liksom. Så där, Sverige har nästan aldrig haft så stor dödsfall på ett tillfälle som de här Bryssel. Det är liksom, ja men det står, vi har det vid några tillfällen, men det är så jäkla ovanligt. Så det är klart, det blir ett nationellt trauma. Det är mycket. Och det är otroligt allvarligt. Men utöver det, förutom de skadade och dödade, så är helt poängen med terror att man ska skrämma upp samhället och skapa en ny övervakning. Ja, jag tänker liksom att det funkar alldeles för bra. Ja. Alltså om vi blir så här rädda som vi blir för att man lyckas ha ihjäl 100 personer på ett år. Ja. Eller säga att det kanske är 200 då. Ja. Det har inte varit hänt på 15 år tror jag i Västeuropa. Mm. Totalt 200. Mm. Säg att det är det. Ja. Så lyckas man med det. Alltså det är ju extremt få ändå. Ja. Och kräver inte så mycket resurser heller. Liksom. Om man nu har självmordsbombare som sitt vapen. Mm. Så krävs det en gubbe och lite spik. Liksom. Ja. Lyckas man då skrämma en hel kontinent. Liksom, med att då kommer vi aldrig kunna vinna. Om vi blir så rädda av det. Hur ska vi kunna vinna? Liksom? Jag tror Norge gjorde det otroligt bra efter Breivik-traumat. Där man på allvar, det var ingen som överhuvudtaget försökt slet över det. Men det var heller ingen som... Där statsministern ändå gick ut och, liksom och visade... Man förstår lidandet, för det var liksom, dessutom i hans rörelse. Och man förstår liksom att det här brinner han för och det kunde varit hans barn. Liksom och sådär. Så man förstår att han var seriös. Men han lyfte också upp det på en nivå där han sa, låt oss nu inte falla in i hat, låt oss inte falla in i vedergällning. Och då är det lättare med högerextremt våld. För att det är inte så än vad det är med islamistiskt våld, tänker jag. För att det ska mycket till innan... Eller vi gör ju inte, vi kollektiviserar inte kristna på det sättet som vi kollektiviserar muslimer. Nej. Det är ju ingen som säger så, norska kyrkan ligger bakom det här. Eller att alla kristna i Norge måste ta avstånd från Breivik. Nej, han var ju inte heller nazist från början. När man sa det, så nej. Det är högerextrem. Nej, men han är ju bara en tempelriddare. Ja, men precis. Men vad är han, sa du?